Action, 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 Doris! Vi har besök! Vi har Gurley och Gunnar och så har vi våra tre rådjur. Ja, jag vet inte om ni ser alla tre rådjur vi har. En där och en där. Oj, vad han trycker äpplen. Ja, gott för dig, gott för mig! Oj, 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 vad gott. De var här i morse med innan jag drog till gymmet, så nu har de antagligen gått sin lilla tur iväg. De har vilat på maten och kommit tillbaka. Ja, men precis, de har fått lite matkoma. Smält maten, kanske gått och druckit någonstans. Och nu är de tillbaka. Nu under hösten har vi märkt att de kommer hit varje dag på morgonen. Ja. Det är jättemysigt här. Och ni som såg våran tidigare video. Ja, man kan ju säga att det syns inte efter kvällens storm. Att jag krattar upp varenda löv och varenda äpple. Det ser på nästan värre ut än vad det gjorde innan alltså. Ja, faktiskt. Alltså det har verkligen så här blåst ner allting igen. Ja. Jag ska gå ut och se om jag kan klappa dem. Eller kommer den kanske attackera mig? I don't know. Vi får se. Jag tänker jag måste ju... Jag kanske får komma fram och klappa på dem, Doris. Nu har de varit här och ätit i typ en timme. Och vi har liksom så här varit jätteförsiktiga, knappt gjort några ljud. Tänkte så här, de får äta i lugn och ro. Men nu ska jag bryta deras matpaus här. Se om jag kan gå fram och klappa dem. Kom kompis. Maten gott för dig. Nu har ni ätit mina äpplen. Nu ska jag få klappa på er. Hej kompisar. I come in peace. Jag är snäll. Jag måste gå väldigt, väldigt långsamt här. Kolla. Mamman står där full vakt över dig. Hon bara står och spanar in mig. Hej kompisar. Jag är inte rädd. I come in peace. I come in peace. Jag måste... Om hon attackerar mig, då springer jag. Hej kompisar! Kan ni fara vidare nu? Alltså kolla, vad kan jag vara? Andra sidan busken. Nej, jag tänker att de ska få vara i fred. Det är ändå jättemysigt tycker jag att de kommer hit och hälsar på lite. Fan, jag hade städat så bra. Men alltså shit, vilken storm det var i natt då. Verkligen, alltså vindarna var verkligen så här helt galna. Och allt skräp och sånt bara blåste iväg här. Så det var nära jag kom. Du tror att det är Steve Irwin? Ja. I'm in the forest, I'm gonna hunt. Du vet om en vecka, när du vaknar på morgonen, kommer du komma upp. Och så står du ute och klappar på. Nej, jag är ute och rider på en på gården. Ja. Jag har liksom, I have befriended the deer. Yeah. It's now my best friend and he's my companion. Yeah, yeah. Yes, because my name is Steve Christian. Yes, yes. Välkomna damer och herrar till Fishuset. Ja, det har varit lite action där på morgonen, men det var lite mysigt. Som sagt, om en vecka då kommer ni se mig här. Glida runt på mitt alldeles egna rådjur som jag have befriended, he's now my best friend. Nej, nu är det som så här att thus renovation continues. Vi ska helt enkelt fortsätta renovera och idag ska vi faktiskt ta i oss på ett av de största projekten i hela huset. Man kan ju tycka att det ändå var köket som var där, men jag skulle säga ja och nej. För att den här grejen vi ska göra idag påbörja, det kommer vara ännu mer komplicerat projekt. För att vi ska nämligen ge oss på gillestugan. Det absolut första rummet som vi började på när vi då flyttade in i huset. Och det såg då ut som så här. We'll be right back.
Som ni såg där så var vi tvungna att helt enkelt riva upp allt golv, för att när vi kollade på huset så tog vi in en besiktningsman som sa det att till 99% så är det mögel under trät, för det ligger antagligen direkt på betongen. Nu visade det sig ju som tur var att så var inte fallet. Det var ingen mögel, men det är träreglar nere på betong, direkt mot betongen. De har kärat och gjort allting enligt praxis på 70-talet, men tyvärr så är inte det praxis idag. Idag vet man ju om det, att man ska inte ha organiskt material direkt mot betongen på en oisolerad platta. För det suger då åt sig fukt, vilket i sin tur ger mögel. Så idag ska vi då helt enkelt ta och påbörja det här projektet. Vi ska ner, vi ska fortsätta riva faktiskt. För att om ett tag så kommer det komma in ett företag som kommer hjälpa oss lite här inne. Som ni såg tidigare, vi bytte då dörrkarmen. Vi tog bort den där gamla dörren. Vissa personer älskade dörren, andra personer gillade inte dörren. Vi är av de personerna som helt enkelt inte gillade dörren. Och därav så ryckte den. Men här inne så har vi fortfarande ganska mycket kvar som ska rivas. För här inne luktar det bokstavligt talat skit. Det luktar gammalt kära och gammalt hus. För att alla dessa reglar här, de ska bort. Även reglarna här nere. Det här är då träreglar som de har behandlat med kära längst upp. De är tyvärr ingjutna i betongen. De måste upp. Sen så har vi väv på väggarna som ska bort. Tyvärr så verkar det som att den sitter som berget. Och sen efter det ska vi även ta och ge oss på själva golvet här. För att som det är i dagsläget så är golvet inte slätt. Vilket det då kommer behöva vara. Alltså grejen är att det behöver inte vara slätt golvet. Men golvet är behandlat med kära. Och käran måste bort. För vi vill liksom få bort den här lukten. För just nu det luktar liksom ungefär som hela huset luktar när vi flyttar in. Det luktar liksom gammalt hus. Det har stått i många, många år tomt. Och resterande av huset luktar ju mera bra idag, men inte det här rummet. Och det har nog att göra med att vi har fortfarande väv kvar på väggarna. Det är kära på golvet. När jag bara står och tänker så här, så tänker jag att bästa sättet att helt enkelt riva ut allt det och göra som vi gjorde när vi då började med rummet här. Vi tar och öppnar upp ett fönster som vi ställer på vidgavel och bara langar ut alla regler. Annars om jag ska ta ut alla regler här, ut där, upp för trappor och ut, det kommer komma skit i hela huset. Så jag tror helt enkelt enklaste sättet är att kasta ut allting genom fönstret och... Ja... Men om det är någonting som jag verkligen måste ta och skärpa mig med, alltså så här, det finns en anledning till varför jag i stort sett inte har några kläder. Jag har haft mycket kläder, väldigt simpelt, jag är inte så här. Jag är ingen märkeskille som så att jag går och köper märkeskläder eller så här. Alltså det lockar inte mig mycket alls att ha en Ralph Lauren tröja, Louis Vuitton jacka eller Moncler väst och allt sånt. Det är helt enkelt inte den jag är. Jag tycker om att ha svarta kläder, det har ni kanske märkt. Men jag har de här t-shirtsarna som vi själva har sålt. Jag har typ så här 40 stycken kanske. Med alla möjliga tryck på. Det är såna här långa t-shirts som jag fullkomligt älskar. Och de är bara svarta. Det behöver inte vara något tryck på, det kan vara tryck på, men jag spelar ingen större roll för mig. Jag har ett par byxor, men är det någonting som jag faktiskt har förstört under hela den här renoveringen som vi flyttade hit, så är det med fan min garderob. Alltså alla byxor jag hade som var fina, alla tröjor jag hade som var liksom hela och rena, de är inte hela och rena längre. För att Kricka, vet ni, när jag ska börja renovera, då är det så här, okej, nu börjar vi renovera, och så kör jag igång utan att tänka mig för. Och sen så kommer det färg, det kommer kladd, jag river av byxorna på spikar och alltså jag har typ inga kläder kvar längre. Så jag var förra veckan och köpte lite nya kläder och tänker att fan, nu måste jag ta och skärpa mig. Jag får helt enkelt försöka ta på mig så här, göra som man ska, ta på mig byggarbetskläder. Annars får jag fan gå naken i framtiden. Och det funkar ju inte. Do better than me. I don't wanna be
Alltså jag hittade ett sånt jäkla lifehack alltså. Som vi såg i början, där stod jag med en kofot och hammare och bara stod och bankade som en idiot. Och det gick, men det tog väldigt, väldigt lång tid. Men, sen har jag så här omvägar. Jag kommer inte ihåg vart det var jag hörde. Men att man kunde bila upp de här träreglarna. Och då tänkte jag till början bila. Alltså en bildningsmaskin. Det är en sån här en rackabajsare. Och för er som inte vet, jag hade inte heller en aning. Men det är i stort sett som ett spjut. Som gör så att den... Den står liksom hackar fram och tillbaka. Och den här, den, alltså, den går ju igenom betong som smör. Så det jag då gör är att de här reglarna sitter med spikar. Och de där spikarna, så jag får inte upp dem från betongen. De är ingjutna eller jag vet inte. Varenda gång jag står och drar, jag drar för kung och fosterland. Men de går av hela tiden. Eller så rör de sig inte överhuvudtaget. Men när jag bilar, bara puff, går av som smör. Så det går skitsmidigt. Sen är det ett väldigt, väldigt roligt verktyg att jobba med också. Så väldigt, väldigt maskulint skulle jag säga. Alltså man tänker så här, när jag ser en sån här bildningsmaskin, då tänker jag på en svettig vägarbetare som står så här. Det känns lite så här mega manligt, men sen kanske jag bara är tönt. Men kolla här hur smidigt det är. Kasta den åt sidan. Och på nästa. Alltså jag kan säga att renovera hus, skitkul. Alltså det är bland det roligaste jag har gjort, ärligt talat. Just det här liksom, ta något gammalt som man kanske tycker är mindre fint och helt enkelt göra det till sitt egna liksom. Få sin vision i huvudet ut i verklighet med liksom sina egna händer. Det är alltså det är ett jävla jobb att ta sig dit, men det är så satisfying när det väl är färdigt liksom. Jag vaknar varje morgon och tycker det är så sjukt liksom. Vi bor i vårt egna hus som vi har köpt, som vi har byggt efter exakt så som vi vill ha, vårt drömhem liksom. Det är liksom en helt magisk känsla. Sen ska det också tilläggas att både jag och Dorran liksom, vi är inte födda med silversked i mun. När vi träffades liksom, jag var 18, Dorran var 22,5. Vi hade ingen jobb, jag gick fortfarande i gymnasiet liksom. Och till, kommer jag ihåg till att börja med att flytta hemifrån där vi gick på socialbidrag. Jag hade jätteproblem med och jag gör så här, jag går ut här borta istället för att det ekar så mycket. Kommer du ihåg när jag var 18, jag hade så mycket problem. Alltså så mycket problem med att få mitt första jobb. Jag sökte som en idiot, jag sökte städare, jag sökte McDonald's, jag sökte allt. Alltså nu snackar jag verkligen allt. Jag hoppade in som telefonförsäljare, försökte köra det. Tills dess att jag var, jag tror faktiskt jag var 19, hade gått ur gymnasiet. Då fick jag ett jobb på en fabrik här i Norrköping vid namn Whirlpool. Ja, ni vet ju sen, mikrovågsugnar. Och då jobbade jag där i 3-4 år ungefär. Och efter det så var det lätt att få jobb, för då har man liksom, då hade jag fått, vad ska man säga, alltså så här, bra meriter. Jag var sjuk väldigt sällan, jobbade på väldigt bra. Jag fick bra erfarenhet, då var det lättare att få jobb efter det. Men alltså det där första, och liksom få jobb efter skolan, det var svårt, jättesvårt för min del. Och sen så liksom jobbade jag vidare, jobbade i lager x antal år tills dess att vi fick för oss att testa surströmming på YouTube. And the rest is history liksom, nu står vi här. 7 år senare har hållit på med YouTube, laddat upp en bra bit över, jag tror upp i 1200 videos på kanalen liksom. Aldrig tagit en break mer än några dagar, alltid laddat upp kontinuerligt, hela tiden bara köttat. Och nu står vi här och liksom får göra det här på heltid. Och jag är lika glad idag som jag var för, vad var det, 5-6 år sedan när vi började köra YouTube på heltid liksom. Att vakna upp varje morgon, få göra någonting man älskar och någonting man brinner för, och sen all den positiva feedbacken vi får från er. För alltså det är helt sjukt hur mycket kärlek vi alltid får. Och det ska ni veta att det är vi djupt ödmjukast tacksamma för att ni finns. Men enough talking, för fan, Kricka, sluta vara så sentimental, din fjolla. Nej, bara skoja.
Men ibland måste man ta såna här snack också och liksom visa er tittare att vi tar inte er för givet, vi älskar er. Men att, ja, nu är alla reglarna ute, så nu tänker jag ska ta sopa upp allting. Men först måste jag fan gå och dricka lite vatten, för jag känner mig ungefär som en kamel i Saharaöknen. Det råkar hända en liten grej. Vi har ju tidigare flexat på våra golv här nere i källaren. Och flexa, alltså jag tror egentligen flex är en speciell slipmaskin. Men i alla fall, och det är liksom märket på den. Men jag har kallat flexa, det är helt enkelt slipa bort själva ytan. Och det har vi då behövt göra överallt i huset där vi helt enkelt ska klinka eller kakla. Med tanke på att tidigare så satt det liksom plastgolv här inne. På det var det laminatgolv, men när vi tog bort plastgolvet så var det massa lim kvar. Och det där limmet, det luktade satan. Det var liksom det som var boven till själva dramat, att det luktade väldigt mycket nere i källaren. Så vi behövde helt enkelt slipa bort det. Samma sak inne i Jasons gamingrum. Även där var vi tvungna att slipa bort, och det är ett jäkla jobb. Men det krävs en speciell maskin. Vi har tidigare fått låna en av Kakelviggo. Han har ju någon sån här mega dyr värstingmaskin. Och det är absolut som så att dyrare verktyg brukar vanligtvis vara bra och bättre versus billiga verktyg, har jag faktiskt lärt mig av egen erfarenhet. Men att jag kände så här, fan, jag tar och testar och klickar hem en på Amazon. Den kostar typ 1600 eller 1700 kronor. Då fick jag med diamantbladen och allting. Jag tänkte så här, jag köper hem en, vi testar, funkar det så funkar det. Men jag tänker, nu har vi i alla fall, som ni såg där inne, jag slet bort all väv ifrån väggen, men problemet är att själva pappen sitter kvar. Det kanske syntes lite fort där i timelapsen, men jag testade då en så här en ångmaskin. Och har även rådfrågat Kakelviggo. Han sa det att det går absolut att blöta ner och hålla på och fukta ner och stå och pilla bort allt papper, men det är ett jäkla jobb. Han sa att det går bra mycket snabbare om man helt enkelt har att flexa bort det. Och jag vill ju inte heller så här, men Kakelviggo är ju nära vän till oss. Jag vill inte känna på något sätt att någon av våra vänner som Bryntes el också, jag vill liksom inte att någon av våra vänner ska känna att vi utnyttjar dem. Så där så vill jag liksom inte att man, ja, men helt enkelt fråga om vi får låna hans maskin igen där och testa att köpa en egen. Och är det så här att den här är skit, ja, men då får vi ta och kosta på med en dyr. Men det är lite så här roligt experiment att se liksom, kan man köpa en billig? Kommer den att vara skit? I don't know. Den ser ut att vara värsting i alla fall. Alltså det är i stort sett, tänker en vanlig vinkelslip, bara att den är böjd på ett annat sätt med ett handtag och liksom den är även lite större. Så som jag tolkar det, om jag ska försöka förklara det i alla fall. Oh, satan i gatan. Ja. Som sagt. En mega värsting vinkelslip typ. Så här ser den ut. Alltså första så här intryck. Den känns rejäl. Här. Vad ska du på handtag? Även den här har som Kakelviggos verktyg har. Att man liksom, du tar och kör överallt med den här. Men när man sen vill in mot hörn och sånt, så trycker man den här åt sidan. Då kommer liksom
Då får man fram en kant här, vilket gör att det är lättare att komma närmare hörnen. För att tyvärr är det ju som så att det är inte bara väggarna som ska slipas, utan även själva golvet. För att på själva golvet i gillestugan så är kära. Och den där käran luktar. Och tanken vi ska göra här inne, finns ju risk att det luktar ändå. Jag vill liksom inte ha någon risk whatsoever att det luktar gammalt hus. Därav tänker jag att vi ska försöka slipa bort allt. Problemet är ju bara att själva betongen är väldigt skrovlig där inne. Men att jag ska ha fått till två blad till den här rackabajsen. Här fick jag någon så här kolbitar. Jag vet inte riktigt. Alltså jag har fått det i många verktyg jag köpt, men jag vet inte riktigt hur man använder dem. Men jag sparar dem, för jag någon vacker dag kommer jag komma på just det. Det är så man ska göra. Så alltså, första intrycken då känns det helt okej. Okay. Alltså så här. Nu är det inte så att jag ska liksom inte gå runt och flexa och slipa varje dag, utan vi har vårt lilla hus här. Det kommer krävas lite då och då. Och då kan det vara bra att ha en sån här. Men hade det varit som så att jag är en professionell arbetare som jobbar med det här på daglig basis, då är det ju värt att fixa en mer värsting. Här har vi då själva det här munstycket som då det ska vara diamanter på. Och bara den här, en sån här kostar egentligen hur mycket som helst. För jag vet att när man hyr de här på till exempel Kramo och såna ställen, då vet jag att de räknar millimeter. De mäter den med millimeter när de hyr ut den, sen mäter de millimeter och tar betalt för millimeter hur mycket man har förbrukat. Okej, okay, vi har en sån. Ja, men that's good. That's very, very good news. Vad har vi i den andra då? Alltså, det är så spännande. Jag älskar att köpa nya verktyg. Och så får vi helt enkelt se om den är skit, men alltså, man kan inte få allt här i livet. Ibland måste man ta lite chansningar. Här har vi en till. Fan, fick jag två stycken? Eller är det samma? Ja, jag får nästan ta och kanske kolla, släppa min manlighet och ta och kolla instruktionsboken. Men så här ser de då ut. De är samma, men de är olika. För de slipar säkert på olika sätt. Eller så bara testar vi. Då ser vi helt enkelt vilken som funkar. För ja, det kan inte gå mer än käpprätt och tejpan liksom. Så vi tar och monterar ihop allting. Och så tar vi och testar och ser hur den funkar. Sen är det så här att sist när vi flexade så fick jag låna av Viggo en dammfälla. Den var väldigt, väldigt effektiv med att fånga upp väldigt mycket damm. Men jag har faktiskt en plan B. Och jag kommer göra så att jag helt enkelt tar på mig en mask. Allting, för det kommer damma ganska mycket. Men jag har ju tidigare haft en stor CNC-maskin i vårt garage. Och till det har jag en sån här stor dammsug. Som liksom suger upp allt, spånsug heter det, som suger upp allt spån ifrån CNC-maskinen. Den har jag hämtat och har stående i garaget, för jag tänker att jag tar och stoppar in den i själva utanför fönstret, så stoppar vi in slangen så att den bildas som en slags vakuum här inne, bara liksom tar och suger ut allt damm, i teorin i alla fall. Men är det som så att det dammar väldigt, väldigt mycket, jag kommer ju koppla på dammsugaren, jag kommer ha munskydd, allting sånt. Kommer kanske inte ha munskydd just när jag testar för att visa er. Här har vi maskinen, alltså den är väldigt, väldigt tung. Men de är väldigt tunga att köra med. Jag har monterat på allting enligt konstens alla regler. Jag har inte ens testat den. Ja, jag tror att vi ska ta och testa lite. Jag tänker att vi tar och kör lite här bara. Och som sagt, nu ska jag bara testa en liten bit. Så jag skiter i munskydd och sådana saker, men annars när man kör med sådana här grejer ska man ha munskydd och det. Men det här, it's only for science. Vi tar och testar den då. Ja, det dammar väldigt mycket. Jag kommer att behöva köra på min dammsugare, munskydd och allting. Men alltså, det här kommer ta 5000 år alltså. För som ni ser här, jag körde. Sen borde jag fick upp lite fart, så och då var det en stor jävla hål här. Jag vill inte att hela väggarna ska vara helt sneda, och jag vill inte heller behöva köra alltså så här bredspackla väggarna. Det är ju suger om de blir helt ojämna. Kan vara att det kanske bet för mycket. I don't know. Så jag tänker vi tar och kastar på det andra munstycket. Och så ser vi helt enkelt om det blir någon skillnad. Jag tror vi har en vinnare. Det här andra slipmunstycket, det var absolut inte lika effektivt. När jag körde, det tog lite längre tid. Men samtidigt så
sleter inte med halva jävla väggen. Så den här tänker jag, den här ska jag nog ta och testa och köra nu på väggen. Och sen så tar vi och kör den andra som är mer grov till själva golvet. För alltså, golvet är katastrof, det är jätteojämnt. Så förhoppningsvis kanske den andra liksom kan tugga sig igenom väldigt mycket mer. Jag säger att maskinen funkade dunder, alltså den var hur bra som helst. Den körde verkligen, men problemet var att det dammade något sjukt. Jag gjorde som så att jag tog in dammsugaren, jag kopplade in den. Jag hade den där spånsugaren som sög i fönstret, spelar ingen roll. Alltså det var så dammigt att till slut kände jag bara att det här går inte. Jag kunde typ inte se handen framför mig. Mina glasögon imma igen, jag fick i ögonen, jag tog på mig simglasögon och körde. Men att det gick inte riktigt som planerat. Den funkar ju absolut, men jag fick höra att någon hostade väldigt mycket dröppe. Då öppnade jag dörren, stängde av allt, gick upp och kollade. Katalea höll på att hosta, hon har ju problem med astma. Och på något sätt så har det lyckats rymma ut. Jag vet inte riktigt hur det lyckas. Kanske om det kommit in via kaminen och upp genom ventilationen eller något, för att vara... Det var inte jättedimmigt där uppe, men det var liksom, det hade kommit upp på något sätt. Så jag bröt, hoppade in i duschen. Det var ett måste om vi säger så. Så jag hade kokor i ögonen överallt. Lilla håret jag har känns som jag har sandpapper i trots att jag duschar. Men jag kände till slut att det här håller inte, det går inte. Jag kan liksom inte hålla på och slipa, för att jag har kanske på en halvtimme. Den där maskinen utanför lät väldigt, väldigt mycket. Så jag helt enkelt hoppade in i duschen, bytte om. La mig ner lite i sängen, kolla lite YouTube, lite TikTok och helt enkelt kolla efter lifehacks på hur man kan ta bort tapet på betongvägg. Och tydligen ska det ju vara samma tillvägagångssätt oavsett om det är betong eller om det är på gips. Och då tänker jag att det måste ju funka. Jag testar ju den här tidigare. Dorrans Kärcher, och se om den har hunnit bli varmen. Nej, det har den inte, för den är urkopplad där borta. Oj, nu lyser den, kommer den bli varm, men i alla fall den här är då fylld med vatten. Och i teorin så alltså, ska man kunna liksom köra väggen riktigt ordentligt och sen kunna skrapa bort. Jag testade ju som sagt att göra det förut, men jag tror inte jag väntade så länge på att liksom låta vattnet suga in. Så jag tänker vi tar och ger den här ett försök till och helt enkelt se om den funkar. Men jag känner att medan den håller på att bli varm så kan vi så länge ta... Jag såg ett till lifehack att man ska tydligen kunna ta... varmt vatten och sen kör in några matskedar sköljmedel. Maskinen och på låter borta. Så vi tar och sprayar på det. Det skulle jag säga. Rikligt, rikligt med vatten. Gott luktar också. Sen tar vi vänta en liten stund. Sen tar vi helt enkelt skrapan och håller helt enkelt tummarna att det funkar. Det hade varit nice att slippa behöva slipa så där. Här är riktigt varmt. Fan, frågan om det funkar att köra med det där medlet. Med sköljmedel, jag tror att med tusen vi gjorde det. Visst, jag får inte med allt, men jag får ju med stora chok i alla fall. I know that you're trying to fix me, but I don't wanna be like you. If you wanna take it back to the 50s, maybe I'm not the guy for you. You're dying not to work, but work until you die, you know that's true. Have you thought it through? Cause you love to tell me what to do. Say no, not like you, I don't think that you get it.
you're suiting your tie. Got a hope that it strangles you. Yeah, I do. You buy shit you don't need to impress the ones you hate. That's so fucked up. Cause everything you own just ends up owning you. So, dear society, you fucking suck. Say no, I'm not like you, I don't think that you get it. You should go, go and get out, make you quit it. Someone that you should worry about. Maybe it's you who's upside down. And I'm not like you, I don't think that you get it. About your posts, I know they're only fake. Show us what you own. Alltså wow, vilket jobb det där var. Det var sjukt många timmar jag stod igår kväll och körde. Men att jag skulle ändå säga att det blev smidigare och helt enkelt blöta ner och bara dra bort det. För att när jag körde med flexmaskinen så var det ju tyvärr lite som så att det var lite ojämnheter på väggen. Jag tror inte det kommer synas så mycket sen när vi målar, men nu är vi ett steg närmare och får det rummet färdigt. Men Houston, Houston, we have a problem. Ni har läst på titeln, vi har ett problem och ett ganska stort problem. Sen är det ju så här att den här grejen är inte någonting nytt för oss. Vi vet om att det måste göras, men vi hittade dock, eller Dorran hittade, när jag var iväg på gymmet och kom hem, så har Dorran hittat mögel på toaletten. Svart mögel. Dock så har hon kört på så här mögelstopp på. Men jag tror fortfarande att man kan fortfarande se det. Jajamän. Alltså kolla här. Det där, kära vänner, no bueno. Det där är svart mögel. Även här borta. Det där is black mold. Och det är inte bra. För då har vi vetat sen vi flyttade in i det här huset att det här huset har ju så kallad självdrag. Vilket menas att när det är väldigt kallt ute och varmt inne så stiger den varma luften ut genom kaminen, så som jag har förstått det. Och när man eldar speedar det upp processen ännu mer och gör liksom att ja, men själva all luft i huset cirkulerar. Men eftersom att vi inte eldar och eftersom att det inte varit så här super kallt inne, så betyder det att vi har ingen ventilation överhuvudtaget. Vi håller på att kolla på det. Vi håller på och har kontakt med ett företag som eventuellt ska koppla in ett FTX-aggregat i hela huset. Det kommer bli galet nice. Men just inne på toaletten så har vi märkt att det finns liksom, vi har ventilation här inne, det har vi ju. Men att det är ju som sagt, det är ju självdrag. Den här går ju liksom upp till skorstenen. Och vi anar ju att den är inte så jätte effektiv, ärligt talat. Så vi står och tänker lite på om vi kanske ska lägga in ett företag som hjälper oss. För att det vi har bott tidigare, när vi hyrde ett hus på landet för så här jätte många år sedan. Ja, det finns många andra toaletter som också har det. Och det är att när du då sätter igång själva lampknappen så hoppar en fläkt igång så här, brrr, som gör att den suger ut all luft. För det märks ju att när vi duschar där inne och har till exempel väldigt varmt vatten, det immar ju igen väldigt mycket. Och just på grund av den dåliga ventilationen så har det dessvärre blivit mold. Vilket är no bueno då, eller hur? Mm-hmm. Vad gör du, min husliga fina fru? Vad gör du för någonting gott? Ska det bli något gott till mig eller gott till dig? Nej, jag fryser in äpplen. Ah. Tänker att vi måste ta tillvara på våra äpplen. Så inte rådjuren, vi kan gärna bjuda med oss, men de får inte allt. Nej, men någonting jag är väldigt glad över. Vi visade i början på videon, alltså dagen innan vi spelade in introt där, så gick jag ut och verkligen kratta upp varenda äpple och varenda löv och klippte gräset. Mm. Det såg ju ni i tidigare video. Men att sen när vi filmade rådjuren var där, dagen efter var ju fullt med löv igen. Ja. Alltså den här stormen Jakob kom ju. Ja. Jag kan säga att den hjälpte inte till så jättemycket med att trädgården var ju full med löv igen. Men! Och äpplen! Men nu har det blåst ännu mer, kolla! Alltså ni ser ju bara från tidigare scen, det är knappt några löv kvar på marken alls. De har liksom blåst bort. Vilket gör mig väldigt lycklig, för då är det inte mitt problem. De är väl någonstans hos någon annan i området där de helt enkelt blåst till. Det är ju asbra. Så det jag tänker är ju att jag fryser in äpplena så mycket som jag kan. Ja. Så man kan baka och sånt i vinter kanske eller någonting. Ja. Och jag har sett på TikTok att man kan göra så här. Det var en som gjorde så.
Och så bara bryter man lite enkelt när man vill ta ut dem. Eller så bara tinar de helt och petar in dem i en kaka. Ja, ah, man kör en påse i taget. Ja. Vad tycker du om den där då? Den köpte vi för ett tag sedan. Den var jättebra. Ja. Jag gillar den inte då, men nu gillar den. Ja, den är trevlig. Alltså, smaka. Ja, men jag smakar innan. Men smaka! De är jättegoda nu. Mm. Nu är de ju supergoda. Verkligen, men jag skulle ändå säga att jag gillar dem mer för ungefär en månad sedan, för då var de hårdare. Ja, alltså, men jag säger såhär, ta vara på fallfrukter då. Alltså så här, why not? 100%. Jag tycker att det är viktigt. 100%. Det är ju tråkigt att rådjuren ska få äta allt när det ramlar ner jättefina äpplen och stora är de. Ja, alltså grejen är ju den att vi har tagit tillvara i år väldigt mycket. Ni som följer kanalen har ju sett, vi gjorde ju, hur många liter äppelmust gjorde vi? Och mos. Och mos gjorde vi. Jag har ju hela kylen full, så att det är så här, jag kan inte göra mos, jag kan inte göra, alltså så här. Och sen så har vi också gett bort till nära och kära som fått komma och plocka exakt hur mycket de vill. Så vi har ju liksom, det är ju inte mycket som förfar som man säger så. Ja, vänta. ASMR. Det godaste äpplen i världen. Stackars mig som måste redigera det där. Varför sätter jag mig i sån här sitsen? Okej, Dara, jag behöver att du står och pratar och håller fortet nu. Dra ut på tiden så att jag slipper gå ner och flexa golvet. Ja. Prata. Jättefort. Jag är jättedålig på att prata när jag gör någonting så här. Men jag skadar äpplen, det är jättemönstig. Ursäkta, jag ser ut i gången, jag städar. Det går jättefort att prata, jag ska göra någonting. Jaha, fortsätt prata. Ja, okej då. Jag kan väl inte dra ut på ett numera. Jag måste ta tag i och flexa golvet. Alltså grejen är att när jag väl kör igång, till att börja med måste jag svida om så att jag inte förstör ännu mer av mina kläder. Jag har faktiskt skärpt mig där. Jag har typ förstört, sen vi flyttade in i det här huset, jag har förstört hela min garderob. Genom att CC30 Krika inte orkar byta om utan man bara kör igång. Men det som enda jag har förstört är Revolution Race mjukisbyxorna. Har du, de har jag färg på. Ja. Men de använder jag nu. Ja, men då har man ju dem när man ska måla sen. Ja. Jag har ju typ bara såna kläder. Men att jag har dragit ut på tillräckligt. Vi ska gå ner och det kommer ju damma som bara satan. Det vet jag att det kommer göra. Ja. Så jag tänker jag smäller upp alla tre dörrar. Jag typ tejpar igen dörren från insidan. Mm. Tejpar igen kaminen ifall det där någonstans det liksom sticker ut. Fast jag tror inte, jag kan inte tänka med det. Nej, inte jag heller, men jag vet inte. På något sätt kom det upp väldigt mycket igår. Jag tror ju att det är för att du öppnade. Ja. Och sen att Jason kom in. Ja. Alltså hela, det var helt ångigt. Ja, men precis. Och det får ju inte hända på grund av Cataleas astma och det. Mm. Så det får inte ske. Men jag tänker, jag safear. Jag tejpar igen dörren, jag tejpar igen kaminen. Då kan det inte rymma därifrån. Nej. På med mask. Ja, men när du ska gå ut då? Ja, men jag får ju köra allt i ett svep och gå ut en gång. Jag kan ju inte bosätta mig i källaren. Okej, vi syns imorgon bitti när dammet har lagt sig då. Herregud. Åh, herre min Jesus Kristus. Så det ser ut här inne. Men nu är det viktigt att ha så här, man måste ha vision. Det kommer att bli bättre. Det kommer att bli ett av de bästa rummen i husen, tror jag, ärligt talat. Jag testade att slipa lite här igår någonstans med flexmaskinen och den var väldigt effektiv. Så jag tror det kommer funka, men det kommer damma satan. Det kommer att bli väldigt, väldigt smutsigt, men till att börja med måste vi göra så här. Nu är vi redo. Allt är upppackat. Dörren är förtäckt. Fönster öppet. Spånsugan kör igång snart. Dammsugan redo.